Hej allesammans igen, och i vanlig ordning så spelar jag in mitt i natten. Idag ska vi öppna en lite billigare kalender, och det här är en helt ny för mig. Det här är The Pens egna kalender, och den här kostar faktiskt bara 369 kronor på Kix. Så det här kan ju onekligen vara ett bra alternativ för er andra som har pratat om att de vill ha en liten billigare kalender, för jag har öppnat väldigt många väldigt dyra kalendrar just nu. Så den här tänkte att vi skulle öppna idag. Jag vill verkligen påminna er om att prenumerera om ni inte redan gör det, så att ni inte missar några adventskalenderöppningar. Utöver det så är det flera tävlingar igång. Bland annat på, jag tävlar ut två stycken stora bodyshop-kalendrar på den stora bodyshop-videon. Och på min Instagram tävlar jag också ut en Hudoteket-kalender som jag hoppas ni kikar på. Det är jättemycket fler tävlingar som kommer. Idag ska vi i alla fall öppna den här, och jag är skittaggad. Jag ska inte läsa på baksidan, för här står det vad det är i. Supersöt liten kalender ifrån The Pen. Låt oss börja. Reklamlänk på Kix finns nedanför den här videon om ni är sugna på att handla den här. Glöm inte bort att använda min reklamlänk så att jag slipper gå i personlig konkurs. Och vi får jättemycket nya roliga kalendervideor. Men nu kör vi igång. Jag tänker inte tjata mer. Det är en sån här som man öppnar luckor, så jag har min pincett. Låt oss börja. One är här uppe. Jag tror att jag får kanske hålla den lite så här, annars kanske det inte går så bra. Låt oss börja. Jag har absolut ingen aning om vad som är här i. Första är någonting med glitter. Älskar glitter. Det här är ett glitter från The Pen. Det är ett rosa glitter. Jag antar att det är ett lös glitter. Jag kan inte svara på om det är ett glitter för ögonen eller om det är ett glitter för naglarna. Men The Pen gör ju nagelgrejer, massor och nagellack och sådär. Så jag antar att den här kommer vara till det. Lite osäker, men första luckan är i alla fall ett glitter. Supergulligt. Okej, okay, börjar ju bra. Här borta är lucka nummer två. Nu ska vi se, åh oh, nej, direkt är det över sönder kalendern. Och där i är det ett nagellack. Nu ska vi se. De här kalendern är ju min värsta fiende, hörni. Och försöka få ursaker i. Men där är det i alla fall ett nail polish ifrån The Pen, i deras standard. Och det är i färgen 489, en jättefin ljusrosa. Det ser ut att vara lite pärlemo, tror jag. Så det ser inte ut att vara helt, vad ska man säga, inte matt men enfärgat, utan det ser ut att vara lite pärlemo. Jättefint, det här är ju typ ett av nagellack som jag verkligen gillar, typ på tårna och sånt. Jättekul, The Pen gör ju några utav min, nu bygger jag naglar, men The Pen gör någon utav min favoritformula på vanliga nagellack. Och då är min favoritformula 7 days formula, men de där är kanonbra. Där är lucka nummer 4, här borta är lucka nummer 3. Hoppas att ni ser någonting i alla fall. I lucka nummer 3 så är det en sminkprodukt. Oh. I den här så är det ett lipgloss. Gud vad roligt, det ser ut som ett ljusrosa lipgloss. Älskar den här typen av one som är som en platt variant. Jättefin färg som jag tror att många skulle tycka om. Det känns som att det är ett litet tema här, ser ni det? Rosa, rosa och rosa. Bra mix än så länge. Fyran var ju här nere då. Vi ska se. Oh, ser också ut att vara en sminkprodukt. Spännande, jag visste inte att The Pen gjorde så mycket sånt här smink. De gör ju jättefina brynprodukter och så. Det där kommer hända betydligt fler gånger i den här kalendern. Det är det negativa med en sån här kalender, ska jag försöka visa er. Här är det något typ av pigment. Det här är ett shimmerpigment till ögonen, antar jag. Den är plomberad, jag vill inte öppna saker för mycket för att ni vet att jag inte kan spara allting. Men det är ett jättefint skimmerpigment i en ganska kall lila, kanske man kan kalla det, eller mörkrosa kanske. Grå kanske, lite mavig kanske. Svårt att säga, men jättefint. Jag älskar lösa skimmerpigment, jag tycker det är jättefint. Och jag tror att det är många som skulle tycka att det var kul också att få. Åh, ja. Nu ska vi ha, där är lucka nummer 6, här uppe är lucka nummer 5. Åh, kom igen. Nej. Nej. Åh, det är ett helvete att få upp såna här. Det är ett glitter här i, ja. Och det är ett lite större glitter, det tycker jag är jättemycket av. Det här är ett glitter, ett nagelglitter. Den andra stod ju inte nagelglitter på, så det kanske inte är det då. Men här är ett lite större svart typ glitter. Korna är inte jättechunky, men de är betydligt större än ett, vad ska man säga, traditionellt glitter. Som jag tror att jättemånga skulle tycka var fint att ta i nagellack. Mitt favorittips när man applicerar sånt här är att ta genomskinligt nagellack, blanda ihop med ganska mycket på en liten platta liksom, och måla på med en pensel. Det tycker jag är enklast när man inte är
nagelterapeut liksom. Det var lucka nummer 5. Sedan är det lucka nummer 6 som är här uppe. Jag kommer behöva lägga den ner emellanåt. I'm so sorry. Det är mer glitter. Jag älskar glitter och jag tror att många... Åh, det är strassstenar. Det är små, små strassstenar. Det älskar jag. Och det är crystals. Rhinestone crystals. Så det är små, små runda och triangelformade små rhinestones. Också jättekul. Också jätteenkelt att applicera på naglarna. Och eller i ansiktet. Om man gillar hela den här euphoria-trenden. Man kan sätta små stenar överallt. Så kommer man ju tycka om den. Nu ska vi se. Här uppe är lucka nummer 7. Bröver lucka nummer 1. Och wow. Där i är det ett nagellack. Och det är en jättefin djup röd. Perfekt. Till jul. Det här ska jag på riktigt lägga undan nu. Och använda på mina tånaglar. När det är dags för jul alltså. Det är såna där små grejer som jag tycker är så himla mysigt. Att sitta och pyssla med. Jättefin färg verkligen. 8:an är här nere i hörnet. Ska se vad som är här i. Ett nagellack. Åh, det här tror jag att jag har. Det här har varit en av mina favoritfärger. Jag älskar den här väldigt, väldigt, väldigt kall lila ljus, eller grå nästan, svårt att avgöra lite. Det är 563, superfin färg. Den här gjorde jag ska se om jag har en bild, så i alla fall så ska jag visa det. På förra nyåret, alltså inte nyåret 2020, utan 18-19 så hade jag det här, om det är samma eller ett väldigt, väldigt liknande, på mina naglar. Och sen hade jag glitter på typ en accentnagel. Superfint, nu hör ni min hund sucka här kanske. Vi får se. Jättekul, lucka nummer 9. Den är här. Någonting, smink igen. Smink och nagelgrejer alltså i den här, inte så chockande när du kommer till Depend kanske. Det här är en ögonskugga som är i en pärlemor. Ser ut som att det skulle kunna vara en jättefin highlighter också. Super superfin. Jag tror inte att Depend har några ögonskuggor i, alltså handen, som man kan köpa. Men jag är lite osäker. Depend har ett fruktansvärt stort sortiment. Deras brynprodukter är kanonfint. Nagellacken kanonfint. Färger till bryn och sånt använder jag jättemycket. Alltid. Fransarna. Men inte ögonskuggor tror jag, har inte jag har sett. Jätte jättefin. 9 var det. Vart har vi nummer 10 hörni? Den har vi här uppe. I hörnet. Och återigen lucka gick sönder. Vad är det? Den där måste också vara en ögonskugga eller? Rouge kanske? Nej, det är för lite för rouge. Det är en lösskugga kanske. Lipgloss. Kolla vilken fin färg. Det är ett litet lipgloss i en sån här liten tub. Åh jävlar så fint. Jättefin lystergloss i rosa. Perfekt tycker jag. Än så länge är det här en fantastiskt lite billigare kalender. Perfekt för lite yngre generationer. Eller om man bara vill ha en rolig kalender som inte är så jättedyr nu i vinter. Lucka nummer 11 är här. Låt oss se vad som är i den. Ska vi se. En till eyeshadow. Den här måste jag ha kvar. Den här kommer jag älska. Det här är en eyeshadow i en väldigt champagneig färg. Ska vi swatcha den? Oj vad fin. Oj. Det där skulle vara en så jävla fin highlighter. Var har jag en highlighterpensel någonstans? Jag tar den här. Jag har lite highlight på mig nu, men jag har haft det här sminket på mig i typ 14 timmar. Så det är inte så mycket kvar. Låt oss ta lite. Oj, kolla. Okej, det här skulle ju vara en galet fin highlighter. Den här ska jag ha kvar. Kolla på den. Det är inte ofta jag testar saker från kalendern, men den här, kolla skillnaderna nu. Jättefin verkligen. Bra! Kul Depend! Wow! Lucka, där är 13. Det där var 11 ju. 12! Den är här nere, någonting lite större. Åh, nej vad gulliga. Den här ska jag ta med mig till Berina. När jag gör mina julnaglar. Kolla! Det är som små nageldekorationer. Det är julhattar, det är små julgranar, små paket. Åh, jättegulliga. Sånt här lever jag för. Gud, verkligen, den där ska jag lägga i Berina högen och ta med så att hon kan göra lite roliga stickers. Jag ska bara ta bort det lilla klistret. Så himla gullig grej. Jag förväntade mig mer sådana där saker faktiskt. 13 hade vi någonstans. Där uppe har jag 13.
Jag är ledsen att ni inte kan se så mycket, men då får inte jag upp den här. Glitternaglack! Åh, vilken fin färg! Kolla! Det är en silverbas med holographic i. Och jävlar vad de här skulle vara fina ihop. Dra mig baklänges. Vad fina de här skulle vara ihop. Oj, oj, oj. You did this. Låt oss leta efter 14. Åh. Vilken dödlig orange. Det här är ju min nuvarande stil på naglar. Ni vet ju att jag gillar en färggladare nagel, men fy fasen vad fint. Den här hade varit perfekt till våren sen. Det här är färgen 568. Den här glittriga var förresten 999. Hittills jättefina färger på naglack. Jag antar att vi kommer få några till, tror ni inte det? 5 stycken superfina färger hittills, som jag tror att väldigt många skulle tycka var roligt. 15 är precis här under, så den tar vi på en gång. Också en lite större lucka. Oh, ögonskuggor! Eyeshadows! Och det är såna här. Det är en fyrpan. Det är rosa toner från mörkt till ljust. Den där måste vi också spara. Den där måste vi definitivt testa. Jag kommer ju göra lite längre fram en testar massa grejer från adventskalendrarna. Förhoppningsvis kommer jag göra ganska många såna i år med de sakerna som jag bestämmer mig för att spara. Det här får definitivt bli en sån. Och nu fuskade vi lite med highlighten, men jädrans vad fina var. Även om det var en ögonskugga. I don't care. 16, where are you at? 16, den var också här under precis. Läpppenna tror jag. Men gud vad roligt det pend. Det här är en lip liner pensil i en ganska rosa ton. Svinfin, gud vad roligt, vilken blandning. Det här kommer bli en jättepopulär kalender tror jag. Gud vad roligt. Och sen har vi 17 som är här borta. Åh nej, jag hugger i den med idiot. Ja, då får vi spara den här också hörni. Jag råkade sätta pincetten i ögonskuggan. Nej, nej, nej. Hur ska jag få upp den här nu då? Utan att hälla ögonskugga överallt. Ja, jag får låta... Ja, jag vet inte hur jag ska göra det här. Åh, oh, så flippade jag den. Nu ska vi se. Ha, då var den ju inte sönder då. Åh, oh, egentligen. Utan jag satte bara pincetten i den. Jag ska se om jag kan trycka tillbaka det lite. Så behåll... Åh, oh, jävlar! Kolla! Gud, vilken fin... Men det är två matta, eller matta-ish i alla fall, satin kanske, och ett skimmer. Sorry, depend, för att jag fuckar upp grejerna som jag så vackert har öppnat. Jättefin. Åh, kolla! 17 var det! Åh, hela min pincett, hela jag är skimrig nu. Det är glitter överallt, oj oj oj. Inte för att jag stör mig på glitter, men ni förstår. 18 är här nere. Låt oss öppna. Ett lipgloss till då, som jag trodde var ögonskuggor. Det här är ett mörkare rosa lipgloss. Som jag tror skulle gå hem hos kidsen i alla fall. Supersött. Åh, gulligt. 19, 19, 19 har jag här. Vi börjar närma oss något typ av slut här borta. Det är ingenting i min 19. Min 19 var tom. Jag ska se när, jag kan öppna här flärpen när vi har öppnat den klart, men det är ingenting i min 19. Det var inte så kul. Låt oss se. Den kan ju bara ha ramlat ner bakom liksom, vi ska se sen. 20 ska vi i alla fall ha nu. 20 har jag här borta på hörnet. Där är det också en kajal tror jag. En svart kajalpenna. Också jättekul att få, någonting som jag tror att många skulle uppskatta att få i kalendern. Ganska vanlig grej att få, men roligt nonetheless. 21 har jag här nere. Vi ser. Åh oh, nej. Åh! Oh! Åh! Oh! Jag ska bara få upp den här luckan, han var lite envis. Det är ett blått naglack, which I like. Det är ett marineblått naglack. Jätte, jättefint. Verkligen, någonting helt annorlunda mot de andra. Det gillar jag, när det är stor variation. För det är ju någon kalender liksom. Så att många kommer tycka om den liksom. 22 är något som sparklar. Yes. Det här är ett glitter i guld. Och jag älskar glitter och jag älskar guld. Oh, jag hoppas att det här går för kosmetik. Jag tror att det här är ett ögonglitter liksom. Så här ser det ut. Jävlens vad fint.
svinfint faktiskt. Okej. Okay. Lucka nummer 23. Vi börjar närma oss. Ett rouge. Kul. Det här är ett blush ifrån The Pen då. Superfin färg. Ganska kall. Eller lite mixad, den är inte bara kall. Den har lite olika toner i sig, men jättefint. Det känns som att de verkligen har varierat vilket typ av smink det är i, så att man kan testa mycket olika. Det var nummer 23, då ska vi öppna nummer 24 som är här. Och det är den sista luckan. Och i lucka nummer 24 så är det ett... Fuck. Oj, förlåt. Så är det inte. Ett lipgloss igen tror jag. Det är ett lipgloss i en mer nude färg. Superfin färg verkligen. Den har också den här platta applikatorn. Ah, I will like it. Låt oss bara öppna själva toppen här nu och se om 19, jag kollar från insidan. Nej. Det saknades helt enkelt någonting i nummer 19 liksom. Det är ingenting här i som har åkt ner. Det var ju tråkigt, jag vet inte om det är någonting som, eller antagligen är det någonting som har hänt, och det är ju säkert i produktionen. Jag hoppas inte att det är så för alla, utan att det bara är så för att det råkade vara så i min kalender. Att maskinen som har gjort den helt enkelt har tappat bort den. Men så här ser den ut när den är öppnad. Det gick ändå ganska bra, förutom att jag satte pincetten i ögonskuggan, det var ju lite tråkigt. Men det gör ingenting för den var jättefin, så jag är övertygad om att jag kommer få användning för den. Nu i bilden så får ni se en liten sammanfattning på hur den här kalendern ser ut. För den här lilla prislappen 369, jag är övertygad om att det är ett bra prissättning för den här. Jag tycker att det är roligt, det var många olika typer av produkter. Roliga storlekar, jättekul kalender överlag tycker jag. Så jättebra jobbat The Pen. Det var allting som jag hade att säga om den här. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Lämna jättegärna en kommentar också, det gör mig jätteglad. Jag svarar gärna på era frågor här nedanför också. Glöm inte bort att ha en jättetrevlig dag. Och sen syns vi igen i min nästa video, vilket antagligen inte blir så långt efter den här om jag ska vara ärlig. För det är mycket kalendrar nu. Men ha en jättebra dag. Använd min reklamlänk om du planerar att handla någonting. Ha det så bra nu. Hej då!